Ett fint år på damsidan med silver i både Golden League och Challenger Cup. I dagens EM-premiär i Düsseldorf väntade världens bästa landslag och det blev en tuff eftermiddag mot Turkiet. Sverige rankade 26 i världen och förhandstipsen handlade om en enkel 3-0-vinst för Turkiet anförd av storstjärnan Melissa Vargas. Men Sverige inledde bra och höll jämna steg med världsettan, här för 16 lika i första set. Ja, det är kaxigt igen utav Sverige. De fortsätter med centerspel och hotar verkligen Turkiet här i det första setet. Häftigt! Men trots även fortsatt bra svensk spel så var det Turkiet som tog hem första set, 25-22. Sverige tappade lite energi i andra och tredje set och kunde därefter aldrig riktigt hota en turkisk vinst i tre raka set. Men redan imorgon lördag har Sverige chans att knippa första EM-vinsten när man möter Grekland. Och Turkiet?